morgon internet! Idag tänkte jag faktiskt varna lite grann. Um, Och Om du känner mig så vet du att jag är inte är speciellt alarmistisk och det är, inte, det är inte panik, panik den här gången heller. Utan det är bara ett, ett mönster som jag tycker att vi förtjänar att vara uppmärksamma på. Och faktiskt vara grann sura över också. För så här är det. Jag läser en artikel på Techcrunch där de har gått in och tittat på de apparna i App Store eh, Alltså iPhones App store. Det är precis lika illa på Android så det har inget specifikt med Apple att göra. Men de, de apparna som ligger på det man kallar för top-grossing-lista. Alltså de apparna som tjänar mest pengar. och inte bara gratisapparna utan de, de apparna som faktiskt har intäkter. Då. då ligger det ju då ett antal sådana här bra appar först. Sådana som vi förstår att de kostar pengar och där det är helt rimligt och där vi liksom har vant oss vid och de har förtjänat sin plats på den listan. Men när man kommer ner en liten bit under alla fotoappar och de här översta och apparna, ner på plats 69 till exempel på den här listan, så ligger det en app som heter Scanner App. Och den appen drar alltså in 14,3 miljoner dollar om året på att göra någonting som faktiskt inte alls är speciellt anmärkningsvärt jämfört med vad du kan få i många av gratisapparna. Det ringer lite andra varningsklockor också. De har fått 340 000 recensioner, och, och 4, eller 340 000 betyg har den fått och, och 4,7 av 5 i betyg. Så det ser ju bra ut. Men går man in och läser de lite mer kritiska betygen och recensionerna här så ser man att det här är ju en, en, en skam egentligen. Alltså folk är skitsura på vad de har tvingats betala här. Och Jag kan bara ta något exempel till. Det finns en QR-kodläsare, vilket du definitivt inte behöver i iPhonen idag eftersom den inbyggda fotoappen kan göra det själv. Då ligger där en app som heter QR Code Reader som drar in 5,3 miljoner dollar om året på skräp. Eh, weather Alarms eller en som heter, eh, ska jag säga det var någon här som tog en, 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 en årlig prenumerationsavgift på Ja, uppemot 150 dollar om året igen för någonting som inte är anmärkningsvärt och värdefullt. Och vad är, det, vad är det då som gör att de här apparna kan ta så bra betalt? Jo, det är att de använder sig av ett bus som man kallar för dark pattern design. Och så här, normalt sett när man pratar UI, user interface och UX, användarupplevelse, så handlar det om att försöka göra det så bra som möjligt för användaren. Att användaren enkelt ska kunna uppnå det som användaren faktiskt vill göra. Men man kan också göra det här med, med lite mörkare intentioner, lite grumligare intentioner. Som handlar om hur du till exempel vänder och vrider på fraserna så att du ska lura folk att prenumerera istället för att, att avböja. Det kan handla om att du ska få dem att godkänna ett användaravtal utan att läsa det. Det kan handla om att du ska få dem att släppa ifrån sig data utan att de hade tänkt göra det. Och Det här kan man då göra med textformuleringar, man kan göra det med färger på knappar, man kan använda eh, element som dyker upp och försvinner igen. Att det kanske till exempel dröjer en stund innan den här kryssrutan kommer fram som gör att du kan stänga ner en ruta. Och Då känner du att du måste fatta något av besluten som du har att välja på där. Och båda två är dåliga för dig, men i varierande grad. Och, så och Det här är ett skit och det är ett elände. Allt ifrån ganska enkla, banala exempel på det här till saker som kan binda upp dig på långa prenumerationer. Här ska jag säga att det här är inte alls bara de nya techbolagen. De, de traditionella bolagen är otroligt duktiga på det här också. Att, att signa upp för en dagstidning för en krona i tre månader och sen utan att du gör någonting så övergår det här i en betald prenumeration. Och det ligger väldigt väl dolt. Vill du säga upp ett telefonabonnemang, det tror jag vi vet allihopa hur svårt det är hos de flesta operatörer och sådär. Det enda vi kan säga om detta egentligen, det är att vi, att vi får försöka vara vaksamma, att vi försöker vara lite balanserade i det här också. För någonting som skaver nästan lika mycket hos mig när det gäller det här, det är när vi orättvist anklagar någon för dark pattern design. Och nu kommer alla att tycka att jag är så här Facebook-positiv igen. Men det är för att de får så jävla mycket oförtjänt stryk många gånger. Ursäktas svordomen. Till exempel när, när vi fick möjlighet i Europa att slå på ansiktsigenkänningen så fick man väldigt mycket kritik för att man hade stoppat in ett antal steg här där man, tycker jag då, bara förklarade vad den här tjänsten egentligen handlar om. Och, och ville du då säga upp den så fick du liksom ett par exempel på vad det skulle få för konsekvenser för dig. Och det upplevdes av många som dark pattern design för att det var flera steg för att säga upp den här tjänsten. Men som jag såg det så var det, var det faktiskt upplysningar det handlar om. Viktiga upplysningar dessutom. Så sammanfattningsvis, studera gärna lite grann om Dark Pattern Design. Jag lägger en bra länk i, i kommentarstråden här. Och så hjälps vi åt att försöka driva bort företag från, från Dark Pattern Design och in i bra design. Använder medveten schysst design. Det tycker jag vi ska sikta på. Det här var En sak idag, producerat av mig Joakim Jordenberg och vi ses som vanligt imorgon igen.